Okej, okay. Så jag är på väg mot busshållplatsen. Men min resa stannar inte där, vilket den sällan gör om man är på väg mot busshållplatsen, va? Utan jag ska till Albanien. Inte för att vara på semester där eller för att göra något att göra där egentligen, utan för att det är så att min kompis har bjudit in mig till en resa tillsammans med några andra goa herrar. Och så ska vi bara vara i Albanien och jobba på distans. Liksom om man ändå har distansarbete så kan man ju lika gärna jobba från ett varmt land som i ett kallt land. Så jag tänkte att ni kan ju få hänga med på den här resan nu när jag har skaffat en ny skojig liten kamera och sådär, va. Klockan är 17:30. Nej, 16:30. Nej, 17:30. Så det är inte så tidigt. Men jag ska helt enkelt gå till busshållplatsen här. Och sen ska vi ta bil till Arlanda. Jag bor ju inte i Stockholm utan jag bor i Göteborg, så det är en bit. Och därifrån flyg till Albanien. Sicken grej, va? Jävla hype nu, alltså. Hallå, eller? Good morning! Din gumbo? Jag köpte den nyss. Den ska vara bra. Den ser så liten ut. Den är liten. Men den är... Vad gullig! Ja, syk! Let's go! Hallå, eller? Inga liksom. Mighty McMuffin, alltså. Ja, det är absolut. Är det en grej som är bra? Hello and welcome to Hydraulic Press Channel. Vill du prata om varför du bjudit in till den här resan? Ja, för fan. Ångest. Sverige. Titta upp i himlen. Det är ganska lätt. Vill ni att jag vänder om och slåss när vindarna viskar mitt namn? Jag har... Varje gång jag åkt utomlands överpackat så jävla hårt. Och den här gången bestämmer jag mig för att absolut inte överpacka. Därför har jag med nu tre sorters hörlurar och en extra väska som inte kommer gå på planet. Så om ni vill hjälpa mig att tänka igenom det här så går det. 5 timmar bilresa senare är vi på Arlanda. Eller nästan. Ja. Nu är det dags att vi som stockholmarna vem som bestämmer. Fy fan vad nice. Visst är det gött när man går ut ur ett plan? Och det går utan att gå in igen. Hallå eller Anna? Hallå eller Anna? No fucking way, dude. Det är 16. Även om vi är framme i Albanien nu så har vi ytterligare 3 timmar bilresa för att nå målet, vårt Airbnb, va? Så resan fortsätter ett bra tag. Vad i helvete, vad bra den ser dig. Ja, den gör ju det. Attans. Lägenheten, om jag förstod rätt på kartan, är jättenära havet. Ja, jag förstod det också så, men jag känner mig så lurad nu, för nu har jag åkt upp i ett berg här och havet brukar inte ligga upp i bergen. Du, det stämmer. Sprickor. Det är armeringsjärn i vägen, tror jag. Ja. Ska bilen upp här sen också då, är det tanken? Det här känns mycket mer som ett hotellkomplex än vad jag skulle... Inte minst med tanke på att den säger hotell. Ja. Det ser ut som att här ska vi inte vara. Oh yeah, maybe there was just... No, here is not here. Please do not litter.
Det är bättre än please do not enter. Sen tror du att det är stort. Mycket, mycket gips. Ja, det är det. Wait, what? Oh my fucking god. Men det måste vara det här ute bara. Right, det här är ju under konstruktion liksom. det är sant. Nu tror ju vi att ni sparar en massa tid på att bara gå hit direkt. Men jag vill meddela att om man bara går upp för trapporna, vet ni vart man hamnar då? Nej. På taket. Nej. Tre grabbar, fuck up, en gubbe, hittar vi liggande som inte pelar det här. Jag har sett det i en film. Jag kommer aldrig hinna på det. Det gick inte riktigt att se, men det är någonsin bra. Det finns en till ute plats. Och jappade folk en vägg. Det kan vara flera en vägg. Oh my god. Så jag tror inte jag gjorde något riktigt outro igår, va? Men nu är vi framme. Och vi la oss ganska fort utan något check. Det har tagit mig hela natten att göra det här till grabbarna. Men nu börjar det äntligen se klart ut. Jag tänkte göra typ sessionsvloggar. Så nu är liksom resan ner vloggen klar. Och så får vi se vad som händer framöver. Och ni får ha det jättebra tills dess. Så prenumerera för mera. Så ses i nästa avsnitt. Om du tänker göra. Vilket förmodligen kommer att vara ett avsnitt härifrån då. Hej då!